Ja, Augustinsson, stå här. Hur skulle du sammanfatta 2015? Nej, jag skulle bara säga att det har varit ett fantastiskt år både för egen del och för landslagets del och så där. Så det har varit ett jättebra år med stora framgångar. Vilket minne är störst det här året? Ja, men det är ju U21-EM. Det går inte att snacka om det. Det är det absolut största som har hänt i hela mitt liv. Och det är, som jag sa nyss i TV4, att det är väldigt svårslaget att slå det. Och det är bara ett EM-guld eller ett OS-guld som slår det. Har du insett själv att du faktiskt vann ett guld i somras? Ja, nu har det sjunkit in. Det har gått några månader nu, så det har sjunkit in. Men det är fortfarande sjukt när man tänker på det igen. Och varje gång man ser bilderna så kommer det en liten glädjetår. Var det svårt att komma tillbaka till klubben under hösten och sen prestera där? Eller hur var det liksom efter stunden efter EM? Det är ganska lugnt faktiskt. Man försöker vara professionell och prestera där man är. Det låter lite tråkigt, men såklart var det lite speciellt att spela i en final ena dagen och sen fem dagar senare var på träningsläger med klubblaget. Så det var snabbt, men man kommer in i det snabbt där också. Men man får kolla tillbaka på bilderna och njuta då. Och ja, nu väntar 2016. Vad ser du fram emot mest där? Det är dels att vi just nu ligger vi bra i danska ligan, vi leder ligan och sådär. Så det ser bra ut, vi har mycket att spela för. Och sen är det såklart både EM och OS som är mina stora mål att komma med där. Mm. Väntar ett januarifönster nu, det är ingenting som, är det någonting som du öppnar för? Jag vet att det finns intresse, men jag har inte pratat med min agent nu på någon vecka. Och som sagt, så jag trivs jättebra i FCK, så vi får se vad som händer. Men jag är på väldigt bra plats och utvecklas hela tiden. Mm. Men du skulle ändå kunna tänka dig en flytt? Det är ändå aktuellt, tycker du? Nej, men alltså det är svårt att svara på. Jag tror att jag känner att jag håller en hög nivå och att jag är redo för det. Sen om det blir eller inte, det får vi se. Men som sagt, så FCK, jag är på ett perfekt plats.